I den här videon så är det en positiv nyhet, en negativ nyhet. Nu kör vi. Hej, hej. Ja, välkomna till det här avsnittet. Första sommaravsnittet. Nu blir det sommarvloggar här. Ja, alltså, jag tror vi måste köra en liten statusuppdatering. Mm. Det är ju en lägesändring här, va. Jag har ju ett skrotat knä som är ganska nyopererat för en och en halv vecka sedan. Jag lyckades paja knät sista körningen i riksgränsen. Så att jag har inte lagt ut någonting om det här. Och det har väl varit egentligen för att det har varit en ganska lång process. Nu är det ju 5 veckor sedan det hände, va? Ja, snart 5 veckor sedan. Vi var uppe i riksgränsen, körde sista dagen. Det var riktigt regnigt. Idag regnar det. Idag regnar det. Imorgon är det sol. Ja. Och då ska man åka hem. Vad gör man i riksgränsen när det regnar? Det ska vi ta reda på idag. Vi ska göra ett hopp. Vi ska egentligen göra ett annat hopp, men vi tänkte liksom värma upp på ett mindre. Krille håller på att fixa inran här. Klockan är över 11 någonting på kvällen, riksgränsen. Vi håller på att skotta grejer här. Vi ska skotta klart det här nu. Det är 2 kickar här. Och så häng på, det här blir en grym dag. Woo! Vi ska göra en 270. Jag gjorde inte en 270, jag gjorde en typ en bakåtvolt. Så det var väldigt sned landning och all vikt hamnade på det här knät. Sjukt dålig vinkel och jag liksom bröt knä i sida, så jag har skrotat ganska mycket grejer där inne. Så det är båda meniskarna, korsband, och det allvarligaste är ju den här knäskålssenan som alla lårmuskler fäster i under knäskålen. Och det missades ju. Så jag gick i 2 veckor och trodde att det bara var korsbandet, för det är inte akut läge med korsband. Det kan man ju vänta med flera år liksom innan man opererar det, om man ens ska operera. Så det vart rev i 2 veckor för rörlighet. Men om man har gjort illa den här knäskålsscenen som jag hade gjort, så ska man inte röra sig någonting, och så är det akut operation på det. Men efter mycket tjat och sådär och grejer, så kollar de ju på magnetröntgen igen. Lyckas skicka ner till Stockholm. De ser det där, blir nedskickad, akut opererad. Så de gjorde en stor operation på knät och lagade allting. Och som läget är nu så är det ett väldigt lång rehab. Just nu gör jag egentligen inte så mycket, benet är rakt. Jag ska ha det typ rakt i 6 veckor till i den här. Kör lite rörlighet. Får köra den här maskinen som jag har fått låna som ska röra benet. Jag får inte använda musklerna i benet än. Inte kör någon styrka, med rörlighet vill man ju få igång. Så då kör man den här maskinen som böjer på benet. Jag kör typ 25 grader. Man vill få igång rörligheten först och främst. Och sen gå på styrka. Men det måste ju läka ihop. Det är lite speciellt och det är så många grejer som är trasigt i knät. Så att det är bara att ta det lugnt, köra den här rehaben som det är tänkt. Och ta det steg för steg hela tiden. Så det är läget. Så det blir lite, inte så mycket action på mig i sommar. Men jag har ju kompisar och så har jag min underbara familj. Och vi har ju ett tredje barn också beräknat här inom, ja, det är typ 2 veckor till beräknat. Så att vi har ganska mycket som händer. Jag tror vi har underbara familjer som hjälper till här, så att vi kan hålla på med det vi gör. Som gör det möjligt också att jag kan göra videos i sommar, även fast jag är lite, ja, gå på kryckor. För jag kommer gå på kryckor ett tag nu. Det kommer hända grejer ändå. Och så klipper vi in lite grejer från säsongen. Jag kommer att ta upp lite grejer, kanske några tips och tricks eller någonting. Så skriv här nedan i kommentarerna vad ni vill se för någonting. Och den glada nyheten då, ja, den kommer vi vänta med lite grann. Kommer jag på nu. Så att det vart bara en dålig nyhet i den här videon. Hur som helst, jag har ju två. Jag ska inte säga Min cliffhanger, den väntar vi med. Den blir inte i den här videon.
Vi sparar på den, det kommer senare. Ni kommer att se lite grann längre fram. Det är roliga överraskningar, det är mycket grej på gång, så det är kul. Kan vi säga för någonting? Jo, men jag håller på och ska sälja skotern. Och det är ju en nice maskin, den här 9R som jag har kört nu i vinter. Den är ju kittad med värsta linsfjädringen som går att få tag i till en sån där maskin. Det är grymt bra setup och jag har fått till den fruktansvärt bra. Den har billet bogeyskenor, extremt starka, styva, riktigt nice, svarta ser bra ut också. Det är en M66 matta som är stenhård, det är en riktig wheelie-maskin. Grepp på tunneln, den är dekalkittad. Vad är det mer då? Det är inte så mycket mer grejer. Jo, RP bakbåge här på den. Och någon slipdrivdjur. Så den är riktigt preppad. Skriv till mig på Instagram. Kan ni göra. Om ni är intresserade av att köpa den. Och den har inte gått mycket, den har gått 70 mil. Så skriv till mig om ni är sugen på att köpa den där då. Sen har hojen till salu också. Nu när jag inte kan köra den då så säljer jag den. Och den har gått 22 timmar. Så den är ju i princip som ny också. Går det där bra? Nej, jag går klockrent. I det här avsnittet flyttar vi även till Umeå. Umeå, även kallad björkarnas stad. För att ta reda på vart namnet kommer ifrån måste vi backa bandet till midsommar 1888. Då förstördes större delen av staden av en förödande brand. Efter branden beslutades det att björkarna skulle planteras som brandskydd längs alla gator. Vi har ju som sagt beräknat en liten kiddo här på 2 veckor. BB stänger ju här i Lycksele, så vi känner såhär, vi flyttar till Umeå helt enkelt. Så då tar vi den möjligheten att göra det helt enkelt. Gå igenom lite uppsättning här, lite setup hur vi har. Vi har alltså jag i hela baksätet här. Fram kommer Theo sitta, morsan. Molly sitter bak vid AC-anläggning som vi även har med oss. Men det blir lite annorlunda sommar det här, ni ska få hänga med. I alla fall, och hänga med liksom på det mesta här, så att det blir kul ändå. Jag tycker det blir kul. Ändå göra missions och hitta på grejer kommer jag göra. Ska vi se hur taggad kidsen är på få sommarlov. Kolla, hej hej! Varför gör du sådär? Har ni sommarlov? Ja. Vad kul! Ska vi åka till Umeå nu? Men, var ska Molly sitta? Ja, hon ska få klättra över här. Spännande med pappas ben här. Ska se. Calicush, passe blanc, calicush, quiero fumar, calicush, dime na, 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 na. Jaha, fy fan, nu kom du riktigt nära där. Du, vi säger sådär, nu är vi med i alla fall. Så vi syns vi i nästa avsnitt. Ha det bra allihopa.